Det var ju tredje gången spelad, 70 slag. Ledning inför sist avslutningsdagen. Vi kan börja med dagens rond, hur var det? Självklart lite sämre än de första två dagarna, men jag är fortfarande jättenöjd med mitt spel. Kanske var lite mera off från 10, några hjärnslag som inte var lika bra, men fortfarande räddade otroligt bra runt grinerna och satte några otroligt bra puttar. Så den här skåren i ledarboll på en lördag, riktigt bra. Och morgondagen, hur ser du fram emot den? Självklart kommer det vara en höjdpunkt. Jag menar, jag kommer bara gå ut och försöka njuta så mycket jag kan och bara fortsätta göra vad jag gjort i 3 dagar. Ni hamnade på klockan ett par gånger, tror jag. Hur påverkar det dig? Jag visste att det kunde hända, för jag har haft lite problem själv med att vara tillräckligt snabb kanske senaste året, och jag visste att hon som jag spelar med också har en tendens att vara långsam i sina beslut. Så jag var förberedd på det, och jag har fått min träning på att vara på klockan och försöker bara vara så lugn jag kan. Så jag tyckte att jag hanterade det bra ändå. Lycka till imorgon. Tack så mycket.